Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra där ute i världen för att det är det med oss helt enkelt. Ja, jag har lite chips här kvar. Så jag tänkte att jag skulle göra en liten utmaning helt enkelt på chipsen. Se hur många kan jag få i på en minut helt enkelt. Nu ser jag, här är rätt många kvar. Där. Så jag tänkte att jag ska köra igång om några sekunder tänkte jag. Så att, ja. Jag ska bara vänta in klockan helt enkelt och förresten får jag också säga hur mår ni och vad ska ni göra helt enkelt då? Får inte glömma att skriva kommentarsfältet faktiskt. Nu vet ni från 5 om från med nu. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Och så ska man tugga och svälja helt enkelt. Så en minut. Fyra. Fem. Nu har det gått en halv minut. Sex. Sju. Åtta. Nio. 11. Där gick jag en minut. 11 ostbågar på en minut helt enkelt. Det är rätt svårt att man ska svälja dem också helt enkelt. Men det är lite jobbigt faktiskt. Men en liten snabb utmaning helt enkelt. Random utmaning. Många kan kanske säga att det är utmaning. Men det är faktiskt en utmaning för mig faktiskt helt enkelt. Så yes. Jag hoppas att innan vi där kör en utmaning och ostbågar hur många man kan äta på en minut. Svaret är, jag fick ner 11 stycken på en minut helt enkelt. Det gäller att tugga, svälja, tugga, svälja, tugga, svälja. Det är lite jobbigt, men om ni får jättegärna slå eller säga helt enkelt hur är tillbörden helt enkelt. Så får ni skriva i kommentarsfältet. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Tja.